1331 i matte 1b, 1340 matte 1a röd, 1341 matte 1a gul. Då säger det så här. Vilket tal ska stå i den tomma rutan? Har vi a där? 200 delar är därmed rutan. 7 delar är lika med 5 sjundedelar. Som vi har sagt, vi adderar bara täljaren, så det måste vara 3 där. Ska vi titta på B. Då har vi 5 niondelar, adderar med rutan, niondelar. Så har vi, är lika med 1. Det här betyder 9 niondelar. Det här blir 1. Det betyder att det måste vara 4 där.